på er. Hej. Sanna och jag sitter här och myser en onsdagkväll. Och du, om det här hade varit för 2 år sedan, ja, då vet du vad vi hade varit då? East. Vi hade varit på East. Vi hade suttit och sen bunch. Precis, och sen kanske vi, ja, vi hade fortsatt tills de stängde liksom. Ja, ja. Ja. Och varför gör vi inte det nu? Vi has beens. Vi är patetiska. Nej, nej, men grejen är så här, att det är en polare till oss ska gå ut ikväll. Och så känner jag så här, ah, gud vad roligt att gå ut en vardagkväll. Så bara, men det gör jag inte längre. Och jag går inte ens ute på helger längre. Nej. Och då tänkte jag så här, så börjar vi diskutera det här, jag och Adela. När är man för gammal för att gå ut? Och inte bara gå ut. Alltså, är vi de som nu unga tjejer så tittar på i barnen och bara, alltså, lite patetiskt, borde inte de där gå hem härifrån? Alltså, jag bara, när blir man så? Har jag blivit en sån? Och du har i alla fall varit ute och försökt. Du var ute här för någon dag sedan, berättade du. I benvärmare. Två veckor sedan. Alla småbrudar var i ordning, gjorde upp till tänderna. Och du glider in liksom i joggingbyxor. Nej, jag hade kanske jeans på mig. Men jag hade benvärmare och tänkte, nej, men jag var väl osminkad och lite så här, inte så uppstylad längre. Då kände mig ganska hemma. Men då slog det mig just det. Att jag så här, shit, vad, vilka många nya generationer som har kommit. Vad snygga alla är. Vad de måste titta på mig. Bara, alltså, ärligt talat, går hon ut så där? Nej, jag gick inte ut. Jag trodde att jag gick till mitt gamla hem. Men det har förändrats. Det har förändrats. Ja, men, och då diskuterade vi lite det här. Är det så? Okej, då är frågan så här. Ni kan få ha en åsikt om det här också. Är det så att när man kommer till en viss ålder, så om man är en typisk kontorsrotta och i princip tar... Inget illa ment om Nej, ingenting är illa ment alls. Men van att vara en viss typ en av viss miljö. Ja, precis. Och då helt plötsligt så bestämmer man sig någon kväll för att göra något ovanligt och helt plötsligt gå ut igen. Det händer typ en gång om året. En sån kan man känna sig lite malplacerad. Ja, lite, precis. Mm. Ja. Och, men är man en människa som lever för mycket fart och fläng och har lite det i sin bransch, och jag har ju kollegor till mig som är nära vänner som är i 40-50 års åldern uppåt, som jag inte ens, jag tänkte på det för ett tag sedan när vi var ute, för att jag träffade på några andra äldre kvinnor som stod och fnittrade på toaletten, och jag kände så här, shit, jag vill inte bli så där. Och sen så kom jag tänka på mina vänner som också där samma kväll och kände så här, de är säkert dessutom äldre än de här kvinnorna på toaletten. Men det kändes inte så. Och jag bara, det här är så naturligt. För de är så här öppna, sociala med, alltså. Och då tänker jag så här, är det bara att det är olika världar? Eller bara, ska vi skita i och döma folk överhuvudtaget? Alltså, jag tror också att det är lite typisk svensk grej också. Det är ju det här klassiska med att i Sydeuropa så kanske olika åldrar liksom umgås parallellt och gör saker tillsammans. Medan här är det väldigt kategoriserat liksom. Ja, men sen så också, jag känner inte lika mycket för. Alltså, det är också, nej, gud, jag gör ju inte det heller. Jag är så här, måste jag gå ut? jag orkar inte ens göra mig ordning för liksom, kolla hur jag ser ut just nu. Jag orkar inte göra mig ordning för någonting. Jag tror bara att det här började med att vi faktiskt var lite avundsjuka på vår kompis ska gå ut ikväll till match, och vi egentligen kände, fan vad kul. Så nu hälsar vi. Vi har satt i matte Vietnam och Taro, hej. Ha det så kul, Jeja, ha det skitkul där ikväll. Vi myser vidare. Med vårt chajte. Hej.